Du måste göra din roman angelägen annars kommer läsaren inte vilja läsa den. Det ska vi prata om i det här avsnittet. Så häng med! Om vi skriver en roman om Veronica, 6 år, som ska börja skolan och är ganska nervös första skoldagen. Då är chansen stor att vi får med oss läsaren ganska snabbt. Men om vi skriver om Pekka, som är 58 år och är lite nervös inför första skoldagen på komvux, då är det inte alls säkert att vi får med oss läsaren lika snabbt. Varför det då? Därför att ju mer etablerad en protagonist är, desto större chans har hon ju att klara sig ur den här knipan. Så kommer i alla fall läsaren att tänka. Ju mer skyddsnät hon har, ju mer hon vet, desto större risk är att läsaren inte tar till sig den här protagonisten. Och då behöver vi ett skohorn, det vill säga vi behöver lägga in någonting som ökar angelägenhetsgraden. Och när det gäller Pekka 58 år som ska börja Komvux, då kan man ju tänka sig att Pekka har varit med om en bilolycka och fått afasi. Han är på väg tillbaka, därför är han ganska nervös. Ska han klara av det eller inte? Eller Pekka har social fobi och har inte varit ute bland människor på två år. Som du ser, sådana här saker kan vi lägga in för att öka angelägenhetsgraden när vi har en protagonist som känns ganska etablerad som förväntas klara av den situation som vi har satt honom eller henne i. Låt mig ta ett annat exempel. Om en familjs hund avlider kan du behöva lägga in ett skohorn. För jag som läsare, jag tycker det är jobbigt när mina husdjur avlider. Det kan jag relatera till. Men om någon annans husdjur avlider så har jag lite svårt att känna för det. För jag känner ju inte det här husdjuret på samma sätt som de. Jag har ju inte knutit några band. Därför kan det vara bra till exempel att göra att om det är en ledarhund som avlider, som är viktig för någon i familjen. Eller om det är så att huvudpersonen har varit tvilling och, den är, och tvillingen har avlidit och hunden är, har varit ett substitut för den här döda tvillingen. Då kan saknaden av hunden också nå läsare. Nu ska du få göra en övning för att själv testa det här. Och du vet väl att det är bra att du prenumererar? För då missar du inte nästa avsnitt i den här serien heller. Och du missar inte intervjuerna och stå upp skolan och sådana grejer. Ray och protagonisten Lava är kära i varandra och går på samma skola. Båda har bra betyg. Deras familjer umgås på fritiden. Vad skulle du kunna föra in för slags hinder som gör att angelägenhetsgraden blir så pass hög att vi vill läsa romanen. När du har gjort övningen får du gärna skriva din lösning här nere i kommentarsfältet. Eller så kan du mejla mig. Lycka till med romanen nu!